Hej, mitt namn är Hamid Asli och jag är verksam jurist på HI Juristbyrå. Vi har fått många förfrågningar om så kallade spårbytesmöjligheten från asyl till arbetstillstånd. Med hjälp av den här videon ska jag försöka klargöra kring reglerna samt hur vi på HI Juristbyrå skulle kunna hjälpa dig som har för avsikt att byta spår från asyl till arbetstillstånd. Du kan beviljas uppehållstillstånd på grund av arbete om du vistas här i Sverige och har fått avslag på din asylansökan genom ett beslut som har vunnit lagakraft. För att få uppehållstillstånd baserat på din anställning krävs att du är anställd sedan minst 4 månader. Det krävs också att samma anställning ska fortsätta minst 1 år från ansökningstillfället. Du ska kunna försörja dig genom anställningen och anställningsvillkoren får inte vara sämre än de som följer av svenska kollektivavtal eller praxis inom yrket eller branschen. Din ansökan måste ha kommit in till Migrationsverket inom 2 veckor efter det att beslutet i ditt asylärende vunnit lagakraft. Om du under din anställning vill byta arbetsgivare eller yrke måste du först lämna in en ny ansökan om arbetstillstånd. Om din anställning upphör under tillståndsperioden kan det finnas risk att ditt uppehållstillstånd kan återkallas. Men om du erbjuds en ny anställning inom 3 månader får du ansöka ett nytt arbetstillstånd. För att kunna hjälpa våra klienter på bästa möjliga sätt tar vi som första steg kontakt med din arbetsgivare och begär in relevanta handlingar gällande arbetsgivarens bolag. När vi har granskat företagets ekonomiska förhållanden och ser att företaget kan eventuellt klara av anställningsprocessen bokar vi in dig på ett rådgivningsmöte där vi diskuterar och granskar dina möjligheter till så kallade spårbyte från asyl till arbetstillstånd. Därefter, med hjälp av en fullmakt, företräder vi både dig och din arbetsgivare genom hela processen tills du får beslutet från Migrationsverket.